David, hur går det med din pumpa? Jo, tack. Det går bra. Äntligen. Kan vi få lite spänningsmusik ur orkestern och lite olika slagverk och piano och allting? Ta upp den och så vänder vi om den. Ja. Ah! Där har vi den. Där har vi den. Tjusigt! Tycker du? Underbart! Tack! Bra jobbat, David. Både på sång- och pumpatillverkning. Så kolla din lottrad om du har vunnit. Ja, men du är programledare också. Kan inte du på Treans Bingo? Absolut. Nu, kära vänner, har det blivit dags för Treans Bingo.